Sverige är ett bra land. Ett land där vi lever allt längre och många får det allt bättre. Detta är dock inte hela sanningen. Sverige är nämligen också ett land där de flesta barn och unga rör på sig alldeles för lite. Sverige är också ett land där skärmarnas dragningskraft blir allt mer påtaglig. Också något som påverkar våra rörelsemönster. Vårt dygn består av 24 timmar och lägger vi mer tid på något så tar det automatiskt tid från något annat. Sverige är även ett land där våra barn, trots tillgången på grönsaker och frukter från alla världens hörn, ändå inte äter frukt och grönt i den utsträckning de behöver. Vi kan också se att hälsoklyftorna i Sverige blir större, vilket märks även bland barnen. Vårdnadshavares ekonomiska förutsättningar spelar stor roll både för barns upplevda och faktiska möjlighet att vara fysiskt aktiva på sin fritid. I Sverige vill vi att alla barn och unga ska få möjlighet att leva ett aktivt och hälsosamt liv. Vem du än är, var du än bor eller vilka dina föräldrar är ska inte få påverka. Samhället måste ta sitt ansvar för att minska de hälsoklyftor som idag växer fram. Alla barn och unga ska ha möjligheten och viljan att få leka, springa, äta frukt, gympa, skejta, promenera, dansa, sova och leka. Helt enkelt leva ett hälsosamt och aktivt liv. Håller du med?